Ida Ekelund föddes i stadsdelen Nöden i Lund. Hennes far arbetade hos en skräddare, men han dog när Ida bara var tre år gammal. Modern Maria försörjde sedan sina fyra barn med att städa och hos bättre bemedlade familjer. På gravstenen står Ida Ekelund benämnd som sömmerska, men 1912 anställdes Ida som biträde i den fotofirma som hade startats av den kände fotografen Lina Jon. När Lina flyttade till Norge överlät hon sin firma till systern Maria som också var fotograf. När Ida kom in i företaget hade Maria varit död i två år och firman drevs av en tredje John-syster, Erika. Vid den här tiden var det inte ovanligt att kvinnor arbetade som fotografer. Ida blev en duktig porträttfotograf. Hon fick sina kunder att slappna av och känna sig bekväma och 1919 köpte Ida företaget, som fick heta Atelier John Ida Ekelund. Men omkring 1930 lämnade hon verksamheten och tog plats som hembiträde, bland annat i Malmö. Ida återvände till Lund 1935, där hon fortsatte att försörja sig som hembiträde och städhjälp. 1943 dog hon, 98 år gammal. Hennes tid som fotograf hade hunnit falla i glömska, men då ägarna till en vindsvåning på Gråbrödersgatan skulle renovera och bröta upp golvet fann de under golvplankorna tusentals glasplåtar, en teknik som fotografer använde sig in på 1900-talet. Det var Ida Ekelunds arkiv som någon tidigare ägare hade använt som fyllning när golvet skulle höjas. Kulturens specialister har lagat och rengjort plåtarna och porträtten kan nu ses i museets databas Charlotta.